En svit är bokad. Vart är sviten? Hallå? Inte här? Nej. Vart fan är sviten? Nej, men här är den. Här är den. Ja. Alltså, vart är de? Varför är det ingen som öppnar för mig? 5 minutes later. Jag älskar att de inte ens här än, eller de. Nu pratar jag om Stella var med Kinsa och fotade någonting. Och Kinsa har alltså inte gått till hotellet än. Men vi öppnar och går in. Nej, men snälla, vad trevligt. Oj, oj, oj. Fy fan, vad trevligt. Helvete, vad trevligt. Okej, jag börjar nästan känna att så här, det här kan jag verkligen bo. Alltså gud, vilket trevligt hotellrum. Badrummet, sängen. Men det kommer inte vara så jävla trevligt, för vi ska sova här med Danilo. Om man fucking skriker i natt, då dödar jag honom. Nej, alltså jag som redan har sömnsvårigheter, det är inte bäst att sova med ett barn. Men det är bäst att öva sig, ja då. Så vi ska ha en trevlig natt här, jag och Kinsa. Vi ska beställa upp lite room service, tänkte jag. Så jag tänker att det är dags att bara sminka av sig och sätta på morgonrocken och gå in i en riktig hotellmode. Det gör vi. Come on in, come on up, come on over, for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together, for a good time, smile my dear. Come on in, come on up, come on over, we'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. Men Kinsa vill typ suga kuk. Varför spelade hon precis in en porrvideo och vi spelade in en godisvideo? Vad hände här? En gång till. Vänta, tagning två. Men alltså din nys som låter som att hon spelar snor i hela vår säng, Kinsa. Ja, ja, nu börjar tagning två. Ah, nu kommer hon ställa. Hör du att hon kommer eller? Ja, nu. Nej, men usch. I buratan i vår säng. Stella. Ja, lugn. Vilken som dör. Jo. Du, det här kan komma kolla på lite det, vatten. Kolla på det. Det här kommer gå bort med lite vatten. Kan du hoppa in i duschen nu? Åh gud, men kan du klara, kan du sluta? För jag vet att du faktiskt får upp saker. Ja, och det... Kan du sluta? Jag är jättekänslig. För vad? Dels att det är ost. Nu har jag både ost och... Kinsa, jag älskar också det här. Jag vet att du får upp saker. Nu har jag både ost och... Jag kan få så här sura uppstötningar om det kommer upp. Men det här är väldigt kul. När jag hänger med Kinsa ibland kan jag göra så här. Kinsa, och ska jag visa dagens middag, för då har den kommit upp. Det är något med matmunnen, tror jag. Nu ska jag på riktigt njuta av de här. Gud vad du stör. Ja, fattar. Vad är det här då? Jaha, jag trodde det skulle vara maräng, men det är något segt. Vad är det här då? Jaha, det var också segt. Här, vad är det här då? Här. Nej, det var inte jag. Jo, det var ni. Gissa, jag orkar faktiskt inte mer. Ska jag gå härifrån? Men snälla, är du klar snart? Vill du vara sexig också? När du, ja, hon kan dansa till dina ljus. Japp. Meet me at the hotel room. Ser det som att du gråskar? Fill inte nu. Dräll inte nu. God natt, älskling. Ja, god natt då. Ska jag släcka eller vill du köra med lampan tänd? Okej, vänta. Jag släcker.
Godnatt, vi ses imorgon. Vart släcker man? Nej! Nej, vafan. Nu. Bra, godnatt. Nej men nej, godnatt. Nu, godnatt. God morgon. Nu blir det frukost. Fy fan vad det är. Är det bara vi här eller? Ja. Det är bara vi här. Hela salongen är tom nämligen. Är du säker på att det var här vi skulle äta frukost? Jaha, där inne. Om du gillar sån här, kommer du verkligen gilla den här, den är helt krispig. Lyssna. Oj. Går det bra för dig? Det går bra. Ja, jag börjar äta då. Okej, nu har vi checkat ut. Många tusenlappar fattigare och Kinsa är extremt fattig efter den här natten. För att hon har precis blivit bestulen. Alltså mitt i fucking hotellobbyn. Kinsa hade vagnen bakom sig. Någon går och roffar åt hennes fucking LV weekendbag. Som låg på vagnen. Som låg på vagnen, på Danilo. Nej men alltså det här är så sjukt. Nej, den låg inte på Danilo, Danilo var inte i vagnen. Nej men jag fattar, du fattar vad jag menar. Alltså det här är så sjukt. De är så snabba. Alltså de är så fräcka. Ja. Vi märkte ingenting förrän jag helt plötsligt tittar och ser att min väska är borta. Det är så fucking sjukt. Och så ser vi då, så går de och kollar på övervakningskameran. Och då är det två män som har följt efter oss in i lobbyn. Och den ena täcker Stella, som håller Danilo. Så att hon inte ser. Så lutar sig över henne så att hon inte har koll på vagnen. Och så kommer den andra då och tar väskan från vagnen. För jag står så här. Ja, och så någon kommer bara här och tar. Alltså det är så fucking fräckt. I receptionen. Vi fucking repan, det var bara liksom, det var inga andra där. Så hur vågar de bara ta den? Sen tog de väskan, ser man då på övervakningskameran. Och sen så smiter de ut. Och ingen märkte någonting. Ingen märkte. Men de öppnade den här väskan och det enda som är i är bara blöjor och sånt. Som tur var så var det bara typ blöjor och lite kläder i. Det var liksom ingenting som hade så mycket värde för mig. Nej. Men om ni ser en weekendbag som säljs med Kinsas initialer. KZ. Om det ser, då är det Kinsas. Säg till. Säg till om ni hittar den. För då, alltså då fucking jävlar. Då säger jag så. Men jag kan säga så här. Oj. Jag är också besviken på hotellet överlag. Jag tycker det var noll service faktiskt. Kinsa är konflikträdd. Hon bara, jag ska inte säga något för då har jag ingenting sagt. Nej, men jag är skitbesviken. Alltså, jag är faktiskt jättebesviken. Jag var tvungen att ryta ifrån när vi checkade ut. Och Kinsa sa så här, släpp det Klara, släpp det. Nej. Klara är så hård. Och hon, jag är inte en sån person som vågar säga ifrån. Kommer Kinsa, in med maträtt det som är typ lite för salt. Och, då, och kypan kommer och frågar, smakar allting bra? Då är Kinsa, jag så här, jättegott. För jag är så. Ja, det är bara så jag. Jag är en sån bra människa. Jag tycker nej, men jag är så. Nej. Nej, men det är bra att våga säga ifrån, men jag har tyvärr aldrig varit en sån. Nej, och så här är det också. De lyssnade och förstod vad jag var besviken på. Ja, så de kompenserade. De ju, kompenserade. Alltså, nej, inte så jättemycket. De kompenserade med två kolor och en te. Ja, men de bjussade på lite te. Lite te och en cola. Ja. Och en liten uppgradering. Nej, ja, jag är besviken. Men skit i det, nu går vi hemåt. Okej hörni, ny dag. Jag vloggade faktiskt inte mer när jag kom hem från Kinsas och min övernattning där. Men det är ny dag och jag ser väldigt tajt ut här. Vi ska upp till Acast för att nu ska jag gästa måndagsvibe med Hanna och Lojsan. Så vi får se hur det går. Jag är livrädd för de har sagt att jag ska köra sms-roulette eller vad fan det heter. Jag är livrädd. Men vet ni vad, vi går uppåt och börjar. Och jag börjar nästan känna så här. Borde jag skaffa podd igen? Borde jag fan mig göra det? Ja, kanske. Jag är livrädd. Oh,
Åh oh, herregud. Jag är livrädd för det här. Jag sa precis också och kollade på din Instagram. Jag är nej men gud, jag är livrädd. Jag mår så dåligt. Klara, nej men gud. Klara, det är också så här typiskt Klara. Man knackar inte. Nej. Utan hon bara stormar in i studion. Yeah. Här är jag. Här är jag. Jag kommer göra så här. Hallå. Nej men aj, men gud. Hjälp, det är någon som är kåt i studion. Nej men alltså det. Gud, jag är så kåt. Vad är det som har hänt? Alltså jag är en sexgud. Nej alltså jag är så... Jag har då gått och blivit kär. Men jag måste berätta om en händelse som hände mig när vi skulle prata snuskigt. Ja, det här var jag och en kille, jag var inte ihop med honom. Men han liksom tyckte, jag trodde han var bra på det här, okej? Som jag är livrädd för. Det här släpps alltså på måndag, det vill säga imorgon. Så vill ni lyssna på det här så in och lyssna. Men alltså jag är livrädd. Alltså ni har utsett mig för faror i det här poddavsnittet. Ja. Livrädd. Nej men jag var ju också, alltså förlåt men ingen av oss har varit bra. Nej, verkligen inte. Ja vi fan. Ja och det värsta nu är att nu ska de käka lunch. Men de beställer bara till dem. Två riktiga jävla svennar. Men släng oss inte under bussen. Alltså vänta, ni har slängt mig under bussen. Men vi har bara beställt mat till er och inte till mig. Men vi kan vem bara gör det? Så? Hur gott. Gott. Vrålhungrig. Alltså vet du, det här känns som när man var liten. Och man, föräldrarna bara, du kan gå på rummet så länge så ska vi bara äta upp. Och man satt där och bara, du vet, lekte lite i hennes rum själv. Vi har pratat om det här i ett poddavsnitt. Mm. Ja. Att det är fruktansvärt att göra så. Det är fruktansvärt. Alltså man får inte göra så mot någons barn. Aldrig. Alltså hade någon gjort så mot mina barn, jag hade ringt och skällt ut dem. Ja, men de hade aldrig fått åka dit igen. Nej men i min familj var det alltid så här, vill ni ha mat? Vi bjöd alla på mat. Jag fattade om man kom hem med 15 kompisar. Alltså spontant. Men... Ja fast även det, då var mamma typ så här, det finns alltid mat och det finns någonting. Ja. Ta vad som finns. Sen fattar jag, vissa har inte råd att göra det. Nej. Det fattar jag. Men då får man liksom så här... planera att man låter komma, alltså då är det slutlekt innan man äter. Ja, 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 ja. Hellre det. Två tjejer och en kille. Spännande. Mm, spännande. Modern. Vi sa precis det, det här är det nya sättet att dejta på. Mm. Jo. Det är inte så här, om jag bara tycker att det här är skit. Då kan den andra ta honom. Ja. Och tycker våran är skit eller dålig. Eller dubbelkik. Va? Vad sa han nu? Om vi ska ha trekant? Mm. Nej, det tror jag inte, eller? Visst, det kommer nog in. Och jag kan inte svara. Åh, herregud. Anna. Ja. Tack, Henke. Hejdå. Alltså, jag måste vara helt ärlig med er. Jag drog träna efter podden. Träffade Anna. Plötsligt då ska jag gå på en liten blind date. Och jag är lite rädd, så jag bara, Anna vill hänga med. Jag tar med Anna. I och för sig, vi har bestämt att så här, den här dejten är våran tillsammans. Den som gillar honom tar honom. Den som tar honom först får honom, typ så. Så nu ska vi gå iväg på en liten dejt, dricka lite vin. Och så får vi se hur det här går helt enkelt. Så hörs vi inte mer så ska jag hem och ligga. Och hörs vi mer så har jag absolut inte legat. Så ja, vi får se. A few moments later. Okej, jag är både full och irriterad. Men det var trevligt. Det var skittrevligt. Det var det faktiskt. Det kan vi ge honom. Det var trevligt. Ja, ja, han alltså det var ju en vibe. Alltså det var en skön vibe mellan oss tre liksom. Det tycker jag det var mellan oss tre. Lilla familjen. Men jag måste dock säga att notan kommer in och jag hatar svennebananfasoner. Så då börjar Anna bara, men jag tar den. Jag bara älskar att Anna sa det, men då väntade jag på att han skulle säga så här, nej men jag tar den. Och så kände jag så här då. Nej men jag tar den. Vet du vad? Jag tar den. Och han började så här, jag ska inte med och visa att jag kan swisha. Man bara, men alltså vänta lite nu. Och då gjorde jag en jätteobekväm situation. Vad sa jag, Anna? Du sa jag tar den. Jag bara, vet du vad? Nej men då sa jag bara, vet du vad? Bananpersoner. Jag bara, det här är sen en bananpersoner för mig. Du var helt fel. Jag blev jättestel. Och jag blev obekväm. Men jag gjorde det obekvämt med flit. För att jag kände så här. Jag tar den. Och om inte du kan säga att du tar den. För jag hade swishat honom ändå. Men jag gillar bara initiativet av att han ska säga så här. Nej men jag tar den. Men han gjorde inte det. Utan han var istället så här. Okej, ska jag swisha dig? Han blev tyst.
träffa han en svenne. Ja. Det är det här som är grejen. Han bara, jag vill träffa dig på Spyware imorgon. Ja, jag bara, det ska vi absolut inte göra efter det här. Nej. Och märkte du också vad jag gjorde? Han bara, då bjuder jag nästa gång. Jag bara, ja, det var det. Du bara, ja, men för mig sätts en ribba att man inte erbjuder sig. För jag hade haft en erbjudelse att betala, så hade jag sagt såhär, vet du vad, jag swishar dig ändå för jag vill inte att du bjuder. Men det var just grejen att han inte ens erbjöd sig. Nej. Så nej, det blev ett nej på den. Ja. Herregud, men jag är full och glad ändå att vi gjorde det här. High five! Ja! Så, nu har vi i alla fall lämnat av Anna. Jag tänkte liksom gå och handla lite mat på ICA. Men jag vill bara förklara mig att för mig handlar det inte om att killen måste ta notan. Jag kan jättegärna ta notan. Men jag gillar liksom människor som tar initiativ när notan kommer in. Alltså så här, visa att man är villig att betala. Det är för mig det viktigaste. Sen tycker jag att vi kan dela 100%. Men har man inte ens villig, han satt bara så här. Man bara, ja, vi alla ska betala. Eller ta någon notan. Och jag tog den. För jag kände så här, den här stressen som uppstod här tänker inte jag ta. Det är fine. Jag tar notan. Och jag ville att han skulle känna det. Ja, faktiskt. Nu går vi till ICA, handlar lite mat, för jag är fett hungrig. Nu är jag hemma, jag tänkte faktiskt laga lite mat. Och jag säger faktiskt tack och hej för den här gången. Det gör jag faktiskt, nu ska jag äta mat. Lite persikor, lite godis. Och ja, det är tack och hej. Som sagt. Nej, men återigen, jag vill verkligen förtydliga med att så här, jag har inga problem med att ta notan. Jag har inga problem med hela den grejen. Men jag tycker det blir stelt. Och jag kommer från att så här, jag betalar ena gången, du betalar andra gången. Men man, så här, man visar bara att så här, jag kan betala. Jag har väldigt svårt för när folk blir passiva. Det är bara det. Och var lite det som hände. Och jag tycker sån situation är lite jobbig. Så då är det bäst att vi bara, då löser vi det snabbt. Jag betalar. Bam. Skitsamma. Nu säger jag tack och hej. Och vi måste prata som sagt om mina p-piller och allt det här. Nu gjorde vi inte det i den här vloggen heller. Då lovar jag det i nästa. Jag lovar. Så vi tar det nästa på onsdag. Så vi ses då helt enkelt. Jag älskar er. Glöm inte att jag uppskattar er. Och tack för den här videon. Hejdå.